Tjena, Lasse Lindgren, jobbar åt Västerbottens fotbollsförbund. Som ni vet så är ju futsal en idrott som växer fantastiskt mycket. I Västerbotten hade vi förra säsongen 167 lag, tävlande lag. Säsongen 2016-2017 var det en förening som vann SM-guld i futsal. Vilken av dessa fyra föreningar är det? Var det Täfteå? Var det Morön? Var det Umeå IK? Eller var det Sunnanå?